Ja, då är vi i Falun som ni såg. Jag kom precis på hotellrummet, bo här med Oskar. Det är ju sista världscuptävlingen idag. Ryssland vart inställt med allt helvete som pågår. Så att, det här är ju sista rycket i världscupen för år. Imorgon på fredag är ju sprint, det kör jag ju inte. Men på lördag är ju 15 skate, vanlig distanstävling då. Och sen på söndag är ju två mixstafetter, en vanlig och en sprint då. Så förhoppningsvis åker man väl bra så att man får köra mixdistans. Stafetten då. Så jag har precis käkat lite middag. Klockan är 6:30. Så lite förberedelser imorgon då. Jag har väl egentligen inte så höga förhoppningar för helgen. Eller förhoppningar, men nej, jag funderar inte så mycket. Utan nu är det bara att köra liksom. Det får gå som det går. Är man i pigg och i bra form, då går det väl bra. Annars så går det väl dåligt. Så enkelt är det. Så att, det är bara att köra, så får det gå som det går. Klätt mig alldeles för varmt. Ut och glider på det här långspåret, 10 km slinga som man använde förr på tävlingarna. Skjulsarvet. Ja, det är fint. Fin dag. Idag är det ju sprint då, så att det är full fart nere på stadion, men jag är bara ute och tränar lite lugnt då. Känner mig lite småseg, men kanske är bra. Vi får se imorgon då. Fortsätta glida på lite här då. Sen vill jag påminna om igen att jag har ju min egen sida på Bliss där man kan beställa glasögon. Det finns ju bland annat den här modellen som heter Matrix. Den här har ju en annan lins än de som ligger ute på sidan. De linser som finns nu är Nordic Light och de är också svinbra när det är lite dåliga ljusförhållanden och allt sånt där. Så att ni kan gå in och kika där om ni behöver ett par nya glasögon. Ni får ju 15% exklusiv rabatt då. Plus att ni stödjer mig lite grann då. Så att om ni vill köpa glasögon inför vårsäsongen, så gå in och kika i länken nere för klippet här. Finns lite olika modeller. Morsan och farsan är med husbilen. Ska kolla i helgen. Ska ge kameran till dem för att de filma lite. Ja, de först har startat. Jag har 18 minuter till min start. Så det blir bra det här, tror jag. Får vi se om farsan får till någon film då. Jag vet inte om jag filmar. Jo, nu filmar jag. Jag vet inte vart de står. Men det är mycket publik i alla fall, så det kommer bli bra tryck i spåret. Så det, ja, vi får se hur det går. Så alltså det är så mäktigt att veta att Jens, han är en Åsarna-ikon liksom, och har den där grunden utav, alltså det är vikingasläkter som har tagit sig ända upp till skogen i Åsarna, och alltså ser ni Jens kör, oavsett om det är för sista plats eller första plats, han ger järnet igen. Förra året han tog pallplatsen där på den där sista 5 milen på världscupen, det var magiskt. Gå Jens! Ja, det är inte lätt då. Kalle. Tvåa. Ja, det ser ut att bli det. Va? Det ser ut att bli tvåa. Ja. Fan vad grymt. Tack. Hemmaplan och allt. Ja, lyfte en publik här, vet du. Jajamän. Oj, oj, oj. Nej, det här är jag inte klar utan publiken. Var de då uppe i Mördarbacken eller? Det var några som lyfte mig. Ja, de gick så och lyfte upp liksom. Putta på här bakifrån. Du vet, artister har sån här stage dive. Så var de uppe, som Jesus. Som Jesus uppe i Mördarbacken. Fy fan, fint.
Bra fanclub i alla fall. Filmar du nu? Ja. Så nöjd är du. Mm, det är fin. Ja. I början så bara, jag har inget val va? Nej, inget val. Det är lättare med spegel igen sen en kamera. Vadå, det är inte jag som sminkar va? Det är Ebba. Här har ni så ni kan måla i ansiktet om ni vill. Eller vill, ja. Ni har inget val. Kan man inte köra hela ansiktet? Kan man? Ja. Ja, jag har beställt hjälp av Moa. Jag är inte kapabel till det här. Jag vet inte heller. Jag kan... När man står i spegeln så blir det spegelvänd. Det här ser ju vackert. Ja, alla. Jag tar de två som... Den här ska Ville ha och den här ska Jan ta. Då kan du få planera. Lite skidtest. Visst är det. Ebba kör första sträckan, Ville andra. Jag tredje, Frida fjärde. Det blir kul, mixstafett första gången, så det är något nytt. Det blir spännande. Riktigt som de åker. It's a free technique throughout the relay and it's Finland taking the lead. Nu har de precis startat. Ebba är ute på sin första runda här. De kommer alldeles strax passera mig nu. Så nu är stafetten igång. Det är bra Ebba, lugnt och fint där nu. Och så är det Kartoniskanen, det är Heideväng, det är Henning, det är Lohmann. Lohmann ser Gotelajstum från de jonge Lisa. Men det är några meter upp och här kommer de in i stadion med Heideväng. För Tyskland, Jonas Lohmann. Och Sturet har kommit in här. Det är inga stora avstånd. Ska vi se på Kalla då när hon kommer in här. Röter hon second last. Vi går till 60 gram. Vi går till 54 nu innan de passerar här ute. Följ utav Finland hyvär i den. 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 För nu går tåget här på den tredje sträckan. Han har en tysk bakom sig, en amerikan och italienaren. Släppar lite grann. En Norge 1 och 2. Det är Tyskland. Gör en väldigt bra sträcka. Watch out for Germany. Helt klara. Frida och Frida får 6,6 sekunder. Han tog in lite grann. Han tog in lite grann. Det är Tiggins, det är Johan, det är Per Bekowski, det är Frida Karlsson, Matte Skånes och Victoria Karl. USAP, USA wins in Falun. Och så blir det finns andra och norsk tredje. Suomi Toinen, Norja Kolmas. Och Sverige är 4. Ja. Oh. Filmar du? Ja. Oh. Det var ditt fel. Ja, jag vet. Jag är ledsen. Ditt och mitt. Ja. Mest mitt. De två sämsta i laget. Mest mitt. Fan. Vi pajar för er. Ja. Vi får slå oss sen. Du får säga allt du vill. Det är elände. Vad skulle du ha istället då? Ja. Är det B-loggen? Jajamän. Nej. Jo. Fantastiskt. Vill du vara med? Annars klipper jag bort det här. Ja, men jag kanske har en snorkråka i näsan. Men det har jag ofta, vet du. Det? Jag ser för jävligt ut jämt. Jag drar på mig det här då. Ja, ja. Ser fett ut. Ja. Det är kul. Ja. Syns svenska spel då? Ja då. Det är lugnt. Viktigast. Bra jobbat, Bruman. Tack. Hela säsongen. Ah, ja, men nu nästa år. Vi siktar mot Planica. Vi gör det. Nästa år. Nu går vi i starten. Det blir spännande att se. Kalle och Jonna tror jag har väldigt bra chans. Kalle. Kalle. Sena på catch-up. Sena på catch-up.
Vad sa du? Ja, det ser jag på ketchup. Det är spel mot ett mål. Janne, kom igen, det ser jättebra ut! Kom igen nu! Överlägsen. Ingen kista i liten. Ja, det var utklassning. Nu beger vi oss hem till Åsarna igen. Nu är vi hemma i Åsarna igen. Det är en smidig resa ifrån Falun. Det tar typ 4 timmar, inte mer än så. Så det är väldigt smidigt. Kolla vem som är hemma här då. Ja. Du gillar mig. Nej, det ser inte ut så. Den här då. Odjuren är hemma. Sickla. Selma. Semlan. Semlan. Men det var allt för den här vloggen. Hoppas det har varit en bra vlogg och att det har varit intressant att få ett klipp från sidan av spåret också. Så vi syns nästa vecka i vanlig ordning. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen, så syns vi då. Hej då. Hej då.